Skogen i skolan är en dag för våra årskurs 8 i Åre kommun. Och det är för Duvets skola, Mörsjö skola och Hallens skola. I den här dagen så går vi igenom olika stationer och sammanlagt är det 7 stationer där vi pratar om utbildning, röjning, plantering, natur- och kulturvärdsbedömningar, avverkning för olika ändamål, ekosystemstjänster och andra skogsprodukter. Och djur och natur. Skogen i skolan, det är ju ett tillfälle för årskurs 8 i våra högstadieskolor i kommunen att få komma ut och få en bild av skogsnäringen och skogsbranschen med alla dess olika komponenter. Så att vi är framförallt de skogliga aktörerna, men vi är också representanter från myndighet i form av Skogsstyrelsen som är med och ger en bild av en viktig basnäring i vår kommun. Så att skogen berör många i vår kommun, men man kanske inte alltid tänker på den, vilka funktioner den fyller i ett bredare perspektiv. Så vi vill visa dels hur skog och skogsbruk fungerar och vi vill visa på vilket sätt det ger nytta till vår kommun. Ja, men för att göra något annat än att sitta inne i skolan och plugga hela tiden. Och liksom se hur mycket man kan göra. Vad det finns för jobb. Och vara ute liksom.